Hej och välkommen till OT Analytics. Det är jag som är Otto och jag har precis kört igång en YouTube-kanal. Häng med så guidar jag. Vi börjar med att klicka in på hemsidan som är hjärtat i verksamheten tillsammans med mina nyhetsbrev. Har du inte redan signat upp för nyhetsbrevet så är det en rekommendation, för där skriver jag kontinuerligt om bolagen som jag bevakar och händelser i de bolagen. Men på hemsidan så finns en portföljavdelning. Portföljen i nuläget 9 bolag. Varje bolag har en dedikerad sida med mycket information. Sen har jag lagt upp något jag kallar för bubblor. Vi klickar in på bubblor så ska jag förklara lite grann vad det är för någonting. I bubbeldiagrammen så visar jag relationen mellan omsättning, rörelseresultat och börsvärde över tid i de bolag där jag är investerad. Och så jämför jag den värderingen med vad jag anser borde vara en rimlig värdering, eller vad marknaden anser vara en rimlig värdering. De här bubbeldiagrammen har fungerat väl i mitt analys av värderingen av bolag och huruvida jag ska öka eller minska mitt innehav. Jag har någonting jag kallar one-pagers. Där beskrivs, man kan kalla det en elevator pitch för respektive bolag. Tar inte många minuter att läsa igenom en sammanfattning av bolagen. Så alla 9 här har i nuläget en one-pager som uppdateras regelbundet. Går man vidare så presenterar jag min avkastning. Den har varit god. Jag har ju en hög ambition när det gäller att slå index. Vilket jag gör de flesta år. Det var väl 2022 som var lite utmanande när jag var lite sen ur vissa innehav under ett tufft år i världen och på börsen. Men har återhämtats relativt bra de sista åren och jag hoppas att det hänger i under 2025. Jag presenterar strategi och risk i ett kapitel. Kan vara bra att läsa igenom innan man ger sig in och läser om analysen av respektive bolag. För där beskriver jag mina strategier och hur jag arbetar. Och jag har ju även varit gäst hos ProHearings i januari 2025. Och i början av den presentationen så beskriver jag också hur jag jobbar med mina analyser. Men det kommer vi givetvis att komma tillbaka till i fler klipp. Syftet och målet med verksamheten har jag också ett avsnitt kring, vilket jag också rekommenderar att läsa igenom innan man går på någon av analyserna. För ju mer man förstår av hur jag tänker och vad jag är ute efter, desto mer kan man sätta det i kontext av de analyser som finns. Och sen har jag ett litet inspirerande avsnitt från legender inom placeringar som har sagt kloka ord som kan vara fint att påminna sig själv om i analysarbetet. Som Warren Buffett, Benjamin Graham, Charlie Munger, Peter Lynch, Joel Greenblatt. Ja, tyvärr bara män då, men så vi får leta upp någon kvinna som har sagt något ännu klokare än de här herrarna. Så där har vi egentligen hemsidan i nötskal. Jag har även en sida på LinkedIn där jag skriver i huvudsak på engelska, där jag har en del följare utanför landet i flera av bolagen. Men för hemsida och nyhetsbrev så håller jag mig än så länge till svenska. Så det var lite kort om hemsidan. Så har du inte redan hittat den så rekommenderas du att titta igenom och läsa innan du hänger med på någon följarresa. Som alltid i de här sammanhangen så ger jag inga rekommendationer. Utan jag gör en analys som jag delar publikt. Jag tänker högt. Min förhoppning är att du som följare använder det som en del av dina egna tankar.
Och att vi tillsammans blir bättre investerare genom att analysera och växa med uppgiften över tid. Och med det förhoppningsvis göra färre misstag och träffa fler av snabbt växande bolag, framgångsrika bolag. Det är mycket som kan gå fel när man investerar i förhoppningsbolag. Men jag tror också att erfarenhet i att förstå hur man går från idé till färdig produkt och global kommersialisering hjälper en att förstå när det kan vara aktuellt att gå in i ett bolag. Och mitt mål med verksamheten är också att utbilda, inspirera och hjälpa andra till att ta bättre beslut. Men det är alltid du som är ansvarig för dina beslut. Vi gör alla misstag och det kommer alltid hända saker i bolaget du inte kunde förutse. Men ansvaret är ditt och mitt mål är ändå att vi tillsammans utvecklas och blir bättre i det här. Så inga rekommendationer, men jag delar med full transparens hur jag tänker och hur jag analyserar. Och det behöver inte alltid vara i linje med hur du tänker, vilket är helt okej. I mitt nästa klipp, om du inte redan har sett det, så berättar jag mer om mig själv, min bakgrund, min yrkesbakgrund, hur OT Analytics började och hur jag använder den yrkeslivserfarenhet jag har byggt i mitt analysarbete. Hoppas du klickar in på det också. Vi ses!